Hej och välkomna till Indres TV. Idag sitter jag här med Martin Jakobsson, vd för Fasadgruppen. Välkommen Martin. Tack så mycket. Ni presenterade er Q1-rapport här på morgonen. Ja. Jag tänker att vi börjar där. Så hur skulle du vilja sammanfatta första kvartalet? Jag skulle vilja sammanfatta kvartalet med typisk lågsäsong. Vi agerar ju då framförallt på fastighetens utsida. Och i och med att det är ett kallt väder då under första kvartalet så påverkar det då självfallet vår projektaktivitet. Mm. Det som sticker ut på positiv bemärkelse är vår organiska orderstocksutveckling, vilket ökar med ungefär 4% här i kvartalet, vilket tyder på en hälsosam efterfrågan för våra tjänster. I Q4-rapporten såg vi också en påverkan av de här säsongsvariationerna. Det var lite kallare väder i november och december. Yeah. Och du nämner här att det syns även i Q1, vilket det brukar göra för er del. Yeah. Har det även pågått nu in i Q2, och hur mycket har det påverkat i Q1? Q1 har ju absolut varit påverkat, framförallt i den bemärkelsen att vi håller upp framförallt på med renovering, men även nyproduktion. Vår nyproduktionsdel då har ju varit klart lägre under första kvartalet 2024 jämfört med första kvartalet 2023. Mm. Det är liksom någonstans i häradet 40% lägre projektaktivitet för nyproduktionsdelen då som vi har. Så den är ju markant om man säger så. Mm. Så det är framförallt det som sticker ut, och det är en kombination av det tillsammans med vädret. Men vi har även haft en påskeffekt som sticker ut då i negativ bemärkelse för vår del, i och med att den inföll i mars i år, att jämföra med april förra året. Majoriteten av nedgången, om vi kollar på omsättningen, kommer från Sverige. Och ni har pratat förut om en tuff konkurrenssituation i Sverige, i synnerhet Stockholm. Ja. Hur kommer det sig att det är tuffare konkurrenssituation just i Sverige? Men jag skulle säga att när vi tittar på alla våra fyra länder så är det Sverige det landet där vi har absolut mest exponering mot nyproduktion. Mm. Så det är en naturlig förklaring på det. Sen så tror jag också att tittar man på hur de fyra olika nordiska länderna här som vi agerar inom, alltså Sverige, Finland, Danmark och Norge, så rent konjunkturmässigt så är vår bild att Sverige är det land som är mest påverkat. Och det sticker ut mest negativt för vår del också. Mm. Du nämnde att orderstocken den är positiv jämfört med förra kvartalet. Ja. Det måste ändå kännas att efterfrågan på era tjänster är positiv framåt för kommande månaderna här i 2024. Ja, exakt. Och vi följer ju även till exempel då förfrågningar. Och det ser vi också som en indikator då på att efterfrågan hålls upp väl. Om vi kollar på marknaden i stort, om vi zoomar ut lite, hur känner du med förvärvsmöjligheterna nu? Är det fortfarande positiv framåt? Ja, jo, men det tycker jag absolut. Det är faktiskt en bra kompott i alla våra olika länder där. Med mycket intressanta möjligheter, även om vi blickar framåt. Så väldigt spännande möjligheter framåt skulle jag vilja påstå. Det har nu gått cirka ett år för dig som vd för Fasadgruppen. Ja. Hur har den här tiden varit, och är du fortfarande lika taggad framåt? Ja, absolut, supertaggad. Det känns ju fortfarande som att resan bara har börjat med Fasadgruppen. Fasadgruppen startade ju 2016, och första gången jag kom i kontakt med dem var 2017. Mm. Så jag var väldigt tidigt inne i gruppen. Yes. Och det är ju självklart att det liksom ligger väldigt nära hjärtat, hela Fasadgruppen. Så för min del så var det naturligt att ta över då som vd för ett år sedan. Och jag ser liksom att vi har en lång resa framför oss, och den har bara börjat. Ni har annonserat nya avtal, samarbeten ganska nyligen. Ja. Är det något som du känner att du vill prata lite extra om? Tänker på Elenta i Norge eller SCB? Ja, men absolut. Elenta är ju ett förvärv vi gjorde i Norge. Mm. Det sticker ut dels för att det var det första inom solceller som vi har annonserat. Namnet Elenta står för elektronik, energi och tak. Okay. Som de har kopplat samman då på ett ganska vackert sätt. Och det bolaget, där köpte vi faktiskt bara 60% av aktierna mot vad vi brukar göra. Vi brukar faktiskt förvärva 100%. Mm. Så det är en liten ny förvärvsstrategi som har infört i samband med det förvärvet. Så det sticker absolut positiv bemärkelse. En annan grej som vi har annonserat är ju
den nya ordern på Manilla-skolan här i Stockholm. Mm. Där vi kommer samarbeta 7 fasadgruppenbolag på det här projektet. Mm. Vilket är fantastiskt kul att kunna annonsera det och erbjuda kunden det alternativet. Mm. Så tufft kvartal men ändå positiv framåt. Ja. Tack så mycket för att du tog din tid här idag. Stort tack.